Jag tänkte jag skulle ta och förklara lite grann för hur man kan gå tillväga för att modifiera HTTP-headers, för det är det vi kommer att göra nu i flera labbar framöver. Det finns många sätt att göra det här på. Man kan till exempel använda sig av en öppen källkodsprogram som heter WebScarab. Men jag har märkt att WebScarab fungerar dessvärre ofta ganska illa, så jag tänkte istället ta och använda ett annat sätt som jag har upptäckt fungerar betydligt bättre. Parameter tampering handlar om att fånga upp det som en webbläsare sänder ut ur datorn och modifiera denna. I bilden här så kan vi se hur det bör fungera. Vi har en klient. Klienten vill sända data till server. Det vi önskar göra är att modifiera den datan som klienten skickar iväg till servern. Det här handlar om någonting som heter att det inte finns client-side security, det vill säga att vi aldrig kan lita på det som vi får ifrån en klient. Det vi ska göra nu är att installera ett plugin till Firefox som heter Tamper Data. Om ni googlar på Tamper Data så kommer ni att upptäcka att det finns en så kallad extension till Firefox som gör att man kan hantera HTTP-headers på ett smidigt manér. Klienten skickar som sagt data till lådan i mitten. Lådan i mitten i det här fallet är Tamper Data. Det är vårt Firefox-plugin som ser till att ta emot datan från webbläsaren, låta oss modifiera denna datan före den skickas vidare till webbservern. Jag tänkte vi skulle ta ett exempel på hur det här kan tänkas gå till. Jag har gjort en liten exempelsajt som jag kallar för exempel på parameter tampering. Den finns på Tor. Jag ska nu fylla i mitt namn, men jag vill modifiera det jag säger här. Under Tools-menyn, jag har redan installerat pluginet Tamper Data, så jag går under Tools-menyn och aktiverar Tamper Data. Det ger oss den här skärmen. Det finns en knapp som heter Start Tamper, den ska vi använda strax. Hur det här går till, det kan vi titta på om en liten stund. Jag skriver in mitt namn här, Arne Bengtsson. Före jag nu trycker på Submit-knappen här så startar jag Tamper Data. Jag klickar på knappen Start Tamper och nu väntar Tamper Data på att någon form av HTTP-header ska skickas här. När en HTTP-header skickas så fångas det upp. Vi klickar på Ange namn-knappen. Vi får upp en förfrågan, Tamper with the request. Ja, det vill vi göra. Så vi klickar på Tamper. Och får då upp ett fönster med all den data som finns om det här paketet. Det kan se lite annorlunda ut när ni gör det här framigenom. Det kommer till exempel troligen upp betydligt snyggare sätt att editera data på här. Här ser vi namnet jag skrev in, Arne Bengtsson. Jag ändrar nu det här till Kalle Aktersnurra istället. Och trycker på OK-knappen. Nu ser vi i webbläsaren att jag har angett namnet Kalle Aktersnurra. Det vi gjorde var alltså att, för att återgå till PowerPoint-spelet här, jag skickar en request från min klient som fångades upp av pluginet Tamper Data. I Tamper Data modifierade jag data och därefter skickades data till webbservern. Jag gick nu alltså förbi de kontrollerna som finns i webbläsaren och lyckades att få en data som har blivit modifierad skickad till webbservern.
Hoppas att det där ledde något framåt och att ni nu kan fortsätta ordentligt med laborationerna 2 till och med 6 som alla kommer att använda sig av olika varianter av parameter tampering. Tack för mig!